Titta på om Utbildningsradions förskoleprogram som sänder två program i veckan. Både på förmiddagar och eftermiddagar i TV1 och TV2. Titta på om. Ja, just det. Hej, ja, idag ska du få lyssna på musik. Ja, inte bara lyssna förresten utan titta också. Lyssna och titta, det ska du få göra tillsammans med Heidi, Johan och Mia som hälsar på i ett spännande hus och träffar någon som har en massa spännande saker för sig. Öga, öga, näsa, mun. Här går vägen ner till brunn. Öga, öga, näsa, mun. Där går det hela vägen ner till brunn. Nej, Heidi, vi gör som oss där. Pling, plong, plick, plick, plick. Tsch. Tut. Pling, plong, pling, plong, pling, plong, pling, plong. Vad tror du de håller på med? Vi lyssnar en stund till. Får vi kanske veta vad de ska göra. Du vågade nästan inte. Jo, det vågade jag visst. Men vi var ju både lite nyfikna och lite rädda. Jo, nu ska du snart få veta vad de pratar om. För Heidi, Johan och Mia ska berätta vad som hände en dag när de hörde ett konstigt ljud. Jag förstår, det var så konstigt. Vi hörde att ljudet kom från det här huset. Och då gick vi närmare. Och så sprang vi runt huset. Vi smög oss för vi var väldigt nyfikna. Och lite rädda var vi också. Det var ganska spännande, för vi visste inte vad det var. Och sa att det var därifrån det där huset som ljudet kom. Vi lyssnade. Och så knuffade Mia till mig lite, för hon ville att vi skulle gå in. Men vi vågade nästan inte. Vi stod en stund utanför dörren och lyssnade. Men till slut så gick vi in. Thank you.
Vad gör ni här? Vi tittar. Vad heter du? Vad gör du? Ja, jag heter Ralf och jag gör musik. Det där är ingen musik. Han har ju ingen piano eller någonting. Du har ju ingenting att spela på. Jo, det har jag visst. Tror du inte man kan spela med knappar och pinnar? Såna här. Går bra att spela med de här pinnarna. Får vi se? Ja! Ja visst, varsågod. Kom och titta. Jag får det. Ja visst, här är alla mina pinnar och knappar. Prova själv, varsågod. Dra fort ska du få se. Titta, en tv. Får vi sätta på den? Ja, fast det är ingen tv, det är en monitor. Men vänta, ska jag sätta på den så kan du få se en rolig apparat. Det roliga med den här maskinen är nu att den kan komma ihåg saker och ting. Om jag tar en ton så här, och så säger jag åt maskinen, kom ihåg den nu. Då sitter den kvar där. Ska jag ta en ton till? Kom ihåg den också. Och så en djup ton. Då finns alla de där. Och så kan maskinen komma ihåg dem och spela upp dem. Nu ska jag ta och spela en liten rolig enkel melodi. Nu kommer maskinen ihåg den här melodin. Men jag tycker det fattas lite grann. Vi lägger på lite mer musik. Men jag tror vi ska lägga på ännu lite mer, lite ackord också. Kärlek. Det gör man när man kramas och när man pussas. Men jag har gjort en kärleksmaskin. Man kan faktiskt spela genom att trycka varandra på näsan och pussas och kramas. Ska du ta den? Äsch, det där med kärlek vill jag inte vara med om. Kom Heidi, det ska bli jättekul. Alla måste hålla en sån här kula i handen, annars låter ingenting. Titta här nu när jag trycker er två på näsan. Prova. Thank you.
någonting annat att spela på, Ralf? Jo, det har jag. Kom, ska jag visa dig. Jag heter röst i mikrofonen och så försvinner den ända ner. Är det verkligen du som gör det här? Ja, det är mitt jobb att försöka göra musik och roliga ljud. Vad är det för krummelurer i tvn? Jo, det är Heidis röst som gör sånt här mönster. Ljudet kan man se på det här sättet. Vad gör du med de där teckningarna? Jo, förstår du. Det är en farbror som har ritat de där teckningarna och han vill ha musik till dem. Han vill ha elektronisk musik, sån där som vi har gjort här idag. Varför det? Jo, de är väldigt fina ändå, de här teckningarna. Men lägger man musik på dem, då blir de liksom mer levande. Ska vi titta? Mm. Det är kväll i skogen. Vinden susar i träden. Det hörs steg. Men vad är det som dunkar? Är det något farligt? Nej då, det är en gubbe med käpp. Det är käppen som dunkar i marken. Det prasslar. Oh, skrek gubben som blev förskräckligt rädd. Hej du, sa en fågel. Jag är inte farlig. Ska vi göra sällskap inom skogen? Ja, gärna, sa gubben. Och så gick det tillsammans och gubben var inte alls rädd längre. Så lät sagan utan musik. Men om ni lyssnar nu så ska ni få höra hur det blir när man lägger musik till den. Det är kväll i skogen. Vinden susar i träden. Det hörs steg. Men vad är det som dunkar? Är det något farligt? Nej då, det är en gubbe med käpp. Det är käppen som dunkar i marken. Det prasslar. Ooh, skrek gubben som blev förskräckligt rädd. Hej du, sa en fågel. Jag är inte farlig. Ska vi göra sällskap inom skogen? Ja, gärna, sa gubben. Och så gick det tillsammans och gubben var inte alls rädd längre. Vad mycket skojiga saker han hittar på. Nu brukar ju både lyssna till musik och höra saga. Det var samma saga, fast det lät inte likadant båda gångerna. Skogen var lite otäckare än andra gången. Men det var ingen otäckt skog, det bara verkade så för musiken.
Nästa gång du blir rädd för ett tv-program kan du skruva ner ljudet. För då kanske du inte tycker att det är så farligt längre. Men vad är det nu som händer? Ja, ljudkrumelure, det gör vi också. Det var lite vad vi hittade på, men det finns en massa saker att göra med ljud och musik, så du kan nog hitta på andra saker också. Förresten, ibland är det skönast att bara lyssna, liksom känna hur det låter. Eller kanske sjunga lite. Och så kan man ju dansa och röra sig till musik. We'll be right back.
Ja, tänk vad mycket man kan använda ljud och musik till. Och det bästa det är ju att man kan göra så mycket själv, både ensam och tillsammans med kompisar och andra. Det finns många böcker om musik som du kan låna på biblioteket om du vill. Till exempel Så kan du låta heter en av dem. Om några minuter då är det dags för det sista Sant och sånt-programmet och fram till klockan 20 minuter över 6 då det kommer. Då ska vi höra en sång som heter Mitt sår och det är Jojje Wadenius som sjunger.